Zombie Apocalypse. Kakmannen. Boom. Boom. Kakmannen. Boom, boom, boom. Vad ska vi testa? Kake. Göteborgs kex, kex. Är han så här kex, va? Göteborg, jag säger kex. Spelar ingen roll, det heter kex, det vet jag. Nej. Lingvisten, till och med säger att det heter kex. Kex. Kex heter det. Vi ska testa chokladdoppare. Har du varit på en sån här? Jag vet, men de är lite förvirrade. Jag ska kolla på YouTube för mycket. Chokladdoppare pepparkakskulor. Vi ska testa krispiga pepparkakskulor doppade i vit choklad. Och krispiga pepparkakskulor doppade i mjölkchoklad. Ja. Då börjar vi med vit, eller? Ja. Ska vi börja med vit? Nej. Ja, då börjar vi med vit. För vad jag vet, så denna här fanns förra året. Ja. Jag vet inte om jag har testat den, så jag ska därför säga att jag tror inte jag har testat den. Men de här ska tydligen vara helt nya för er. Jag måste säga en grej, för jag har inte testat dem där. Nej, jag tror inte jag har testat dem, men jag har sett dem. Jag kommer ihåg att vi inte har testat dem. Obna. Nej, det är Göteborgsrycket du gör nu, eller? Nej, Göteborgsrycket. Jag ska inte kränka några människor med handikapp. I Göteborg så drar man alltid. Oh my god! Shit, vad stora de var! Wow! Jävlar! Men hon är stilla i stället. Min megaballa ju! Ja, jag vill tala. Kolla! Vänta, mamma ska bara... Look at these balls. Det är helt galet. Jag tror de skulle vara små. Alltså, ja. Ja, för det ser ju ut som det. Vi luktar. Titta på förpackningen och domar. De luktar jättemycket pepparkaka. Jag känner ingen vit choklad i doften, men... Man luktar bara... Du har redan ätit det här. Den var så god. Jag ni kan se. Det är halvår. Det är kvar. My god. Alltså en pepparkaks... dudde. Inåt det. Alltså jag som... Jag som älskar vit choklad. Jorden! Han också, han får smaka. Ja, för han älskar så vit choklad och pepparkaka. Ja, visade min fru. Så här ska jag prova. Det är riktigt, riktigt, riktigt god pepparkaksdeg. Mm. Alltså riktigt god pepparkaksdeg. Och mycket choklad. Men det är pepparnör. Ja, men det är två stycken i en sån. De är delar. Mm. En av mina grabbar är också vit chokladtorsk. Så han ska också prova, men... Men just nu så kommer han... Jo, den kommer prova på film! This is live drama. Han vill inte. Det är okej. Nej, okej. Det är lördag, då får han använda datorn. Är det bara det? Och då är det knarkad av. Ja, då vill han aldrig göra något annat. Det är okej. Okay. Jo, det ska jag göra för annat. Ja, de var goda. Ja. Men de är väldigt söta. Men två, tre sådana. Det är ju det här vita chokladen. Ja, man kan inte äta massor, men någon har. Då provar vi... Vad var den här? Vanlig... Mjölkchoklad. Vänta på mig! Är de lika stora? Okej. Oj, jävlar. Kolla. De är stora, ja. Kom och ta en bolle till. Eller poppar vi den här? Jag undrar hur den smakar. Alltså, om ni inte tycker om dem så vill jag ha dem. Vi tycker om dem. Vi kan äta dem. Problemet är ju när man ska... För jag tänker ofta i barnav att bjuda. Här ser man ju tydligt också. Det hur delningen är. Men ska se om alla är inte dubbla, jag fick en med. Nej, alla är inte dubbla. Den här är dubbel. Förlåt, flaxande med kameran, men ja. Den här är dubbel. Alltså ska man ju bjuda, nu är vi kanske... Varför? Det här på Göteborg på julafton faktiskt, häll upp en sån skör. Ja. Då får man köpa några. En påse räcker ju inte långt. Nej, vi måste ha... Det beror sig på hur många man är, men... Vi måste ha den här på julen. Jag kan säga att det var extremt... Vad heter det? Du höll på att ta något på den här. Vad heter det?
inte mättande. Mäktigt. Två stycken. Det är mycket choklad. Ja, det här hade jag inte vågat göra stampen specialen på. För där hade jag lagt en Ulrik. Ja. Vad kan det vara i en påse? En 20 stycken kanske. Cirka. Ja. Ja, jo, men högst. Men det är ändå okej. Ja, faktiskt. Till ett sällskap räcker som man tar en eller två. Mm. Trevligt Göteborgs kex. Ingenting som kommer att funka året runt. Nej, det är det inte. Men det står, å andra sidan står det faktiskt klart och tydligt. Jul. På julbesök. Ho, ho, ho. Vilket ändå funkar inte på engelska. Mm. Nej, men prova dem. Båda två, de var goda. Mm. Göteborg.